Från Ebba Årsjö går vi vidare till nästa kategori. Det är jubileets förebild. Fatmir, hur är du som förebild? För det kan jag tänka mig att du är för många. Ja, men jag hoppas väl att jag är en ganska bra förebild. Såklart. Ganska bra. Ja. Vad tänker du på något särskilt då? Nej, men jag har alltid gjort mitt bästa. Liksom just, jag känner igen mig så mycket i Ebba Årsjös story. Det här liksom att komma ut och våga vara sig själv och våga visa sin funktionsnedsättning och så där. Jag har ju gått igenom ungefär samma resa för många, många, många år sedan. Så att det är väl klart att lite som förebild funkar man ju på det sättet. Att idag är, liksom, är min funktionsnedsättning en styrka. Mm. Och det är tack vare parasporten. Har du någon egen förebild som du ser upp till lite extra? Ja, men det är väl klart, för mig var ju jättemånga förebilder när jag kom i kontakt med parasport. En annan legend från parasportvärlden, Jimmy Björkstrand till exempel, en lagkamrat till mig, har ju betytt jättemycket. Att han liksom har visat att det går att göra allt det där fast man inte ser och så, liksom utbilda sig och göra alla de där vanliga sakerna också och dessutom vara paralympier, har ju varit otroligt viktigt för mig att ta in. Liksom. Nu ska vi dela ut det här priset då till jubileets förebild och här kommer de nominerade. Jubileets förebild. Nicolina Pernheim, judo. Maja Reichard, simning. Stefan Jansson, rullstolsrugby. Och här har vi förebilder om något. Alla de här tre är stora förebilder för väldigt många personer. Men en av de här kommer att få priset och vinnaren är. Idrotten har format mig till att våga tro på mig själv. Att våga göra saker för att jag själv vill dem och inte för att andra säger och tycker. Jag har jobbat väldigt mycket med det, men om det är något idrotten har lärt mig så är det verkligen att jag är bra som jag är och jag gör sakerna för att jag själv vill. En förebild för mig är en människa som inspirerar mig att göra någonting som jag kanske inte tror är möjligt. Eller att få mig att testa på saker eller få mig bara att växa som person. Jag har många förebilder i olika situationer och beroende på vad jag ska göra. Men det finns ju människor som har inspirerat mig väldigt mycket inom idrotten. Och i början så var det Anders Olsson som har varit en av Sveriges största parasimmare genom tiderna skulle jag vilja säga. Men sen också min tränare Ann Forsell som visar som kvinna att hon har stått på sig dels i en tränarvärld att man som kvinna kan gå framåt och prestera, men framförallt att så hon inspirerat och varit en förebild att jag ska träna och jag ska tävla för min egna skull. Jag tänker att det inte är jag som utnämner mig själv till förebild utan det är faktiskt andra som ser mig i så fall som en förebild. Och varför de ser mig som en förebild vill jag tro på är att jag inspirerar dem att göra saker, att våga utmana sig själva. Men också att jag kanske visar att vi kan mer än vad vi själva tror. Och kanske mer än vad andra tror om oss också. Jag är inte rädd för att testa nya saker eller för att äventyra och göra saker som man kanske inte borde göra. Jag tror att det kanske är just det som gör att folk kan se mig som förebild för att jag försöker spränga lite gränser. Jubileets förebild till Maja Reichard och Maja, du är med nu.
förebild för väldigt många. Så stor förebild att du vinner priset här ikväll. Stort grattis. Tack så jättemycket. Vad säger du om utmärkelsen? Alltså, ja, jag vet inte. Det värmer ju något enormt. Det är ju i min värld typ det finaste du kan vinna nästan. För att idrotten, där är det jag själv som presterar. Men nu är det andra som ser på mig. Jag vet inte, jag är ju jätteglad. Ja, jag förstår det. Du Maja, du är ju inte aktiv längre inom simning. Hur ser ditt liv ut idag? Ja, precis. Jag har lagt av mitt elitsatsande och just nu är jag hemma och är mammaledig med min 4 månaders son som jag precis har fått somna. Mm-hmm. Hur är du en förebild för din son då? Hur ska du tänka dig det då, hans uppväxt? Ja, jag har funderat på det här väldigt mycket. Men jag tänker att mitt mål är att bara överösa honom i kärlek och låta honom själv testa på saker. Inte berätta för honom vad som går och inte går utan försöka få honom att testa på. Se vad som är roligt och att han själv får avgöra det. Maja, när du var som mest aktiv och som bäst så höll du också på att plugga på universitetsnivå. Ja. Om jag ska säga så här, vad jag tror har betytt jättemycket för... Alltså, för jag ser också dig som lite av en förebild såklart, som många andra gör. Så hur har det liksom, vad skulle du säga till nästa paralympier som funderar på liksom så här, men plugga, satsa, hur ska jag kombinera? Är det möjligt liksom? Ja, men jag skulle säga kör på. Det viktiga är väl egentligen att bara veta vad som är viktigast i olika omgångar och faktiskt planera. För att för mig har studier och idrott varit en väldigt bra kombination. För om någonting är jobbigt inom träningen, att jag tränar mycket eller inte gott som jag har önskat när jag ska prestera. Då har jag alltid kunnat gå tillbaka till studievärlden och ha mina kompisar där och något att luta mig mot. Och samma sak, när studier är lite jobbiga så har jag simvärlden. Så jag är liksom det bästa av två världar. Men det handlar ju mycket om planering då. Av alla medaljer och alla utmärkelser och priser, Maja, som du har vunnit, vad är det du rankar som nummer ett? Alltså mitt guld i London 2012, det är ju fantastiskt häftigt. Men jag skulle säga att min silvermedalj på 50 meter fritt i Rio, den är jag jättestolt över, hela Rio-prestationen, för där tävlade jag för mig själv på ett helt annat sätt än vad jag gjorde i London. Jag presterade verkligen för mig själv och presterade bättre än vad jag trodde att jag skulle klara av. Tack Maja för allt du gör och för den stora förebilden du är. Och så tar du hand om din lille son. Vad heter han? Han heter Sven. Sven? Ja, hälsa Sven då att han har en väldigt duktig mamma. Tack så jättemycket. Grattis till det här. Åsa Linares Norlin, du är tillbaka i studion. Åsa, vad har Maja gjort för parasporten? Ja, men, jag tycker att det här priset är ett bevis på det. Vad hon har gjort och vad hon gör. För att hon har inte slutat. Hon har slutat sin elitsatsning. Men hon är bland annat med i vårt paralympiska utskott. Jobbar med idrottspolitik, vilket också är väldigt viktigt tycker jag. För det är också någonting som behövs för att kunna utveckla idrottandet för målgruppen. Så behövs det också jobbas med ett påverkansarbete. Och även där gör Maja ett fantastiskt arbete.